Tjena tjena, det är Swepan här videon och idag kör vi med en liten eh, video här att tänkte visa lite mina klasser i Battlefield Hardline och eh, nu är vi över på polissidan här att jag tänkte visa det då eh, Nu har jag levlat en hel del, jag tror jag var level 11 sist och nu är vi <laughs> level 23 här, Man, eh, Eller jag i alla fall. och eh, i alla fall så är det lite andringar, jag har lite nyare grejer till exempel jag har köpt eh, den här r 700. Eh, och Jag har ändrat lite på den andra också men jag är inte så jättemycket, utan jag har köpt bara typ AK-74, AVM men jag har köpt lite andra vapen på terrorist-sidan Men jag tänkte jag kan ändå visa mina klasser här i polis-sidan. för den är inte så jättemycket andra mot vad jag hade förut heller. Så att, eh, ja, jag tänkte att jag skulle kunna visa den. Eh, och operator-sidan kör jag med M16A3. Eh, det är den jag har kört med just nu. Jag är lite sugen på den här arm här, jag vet inte riktigt när man låser upp den. Eh, operator syndicate. Eh, så det är lite... Eh, någonting att låsa upp där i alla fall. Eh, men i alla fall, jag kör standard Baron vertical grip och eh, det här helt enkelt, nu no accessories. Eh, jag skulle kunna köra eh, något annat på den också i och för sig. Eh, men eh, det är så jag kör på den, och sen kör jag 92 fs-pistolen, first aid pack, gasmask <coughs> och eh, frag och det är det jag kör just på operator. Då. Och På mechanic kör jag mp5k, en så länge 38 snabb, grappling hook, gasmask, eh, m67 frag, jag tänkte tänkt att försöka uppgradera till K10 framöver, när jag har lite pengar. så om det lät någonting där? Men det var någon, någonting utanför som lät. I alla fall så, det är det jag kör med här. Grappling hooken har nyligen börjat användas, testar den lite. Riktigt jävla nice tycker jag den funkar än så länge. Och sen Enforcer kör jag med 87, 870p Magnum, 45t pistolen, Ballistic Shield, Gasmask och M67 Frag. Jag har varit lite sugen på att köpa något annat här men jag tycker att det är det, är egentligen det jag vill ha, just Frag Grenade. Så jag har mest kört på med det helt enkelt. och Sen så går vi in på Professional. Då. Det är väl den här jag har ändrat mest egentligen, sen har jag bara ändrat så att jag har Grappling Hook och Ballistic Shield och lite så. Och Jag tycker det är inte så mycket mer ändrat så. Den här klassen har jag inte riktigt helt fixat, till exempel Gadget här ska jag nog troligtvis ha gasmasken där på den. Och helt enkelt köra så här. jag har tänkt att byta ut den mot grappling hooken. Det hade jag inte gjort, men i alla fall så. Så jag kör jag med R700 LTR-snipern, riktigt bra faktiskt. Och G18C-pistolen, grappling hook, M67-frag. Det är det jag köper den här också. På... Alltså det är egentligen det jag har ändrat mest, alltså jag har inte ändrat så jättemycket på polissidan. Det med mer terroristerna jag har ändrat ännu mer på. Men jag har jag köpt lite bättre vapen och lite så, jag har köpt till exempel AK47U eller AK74U eller vad den heter. Eh, och eh, även lite andra vapen då, men jag, jag tänkte inte visa det i någon mer video utan det var mer, bara visa mer standard vad jag körde, har kört med en hel del längst om man säger, eller liksom kört med i början och ett tag då. Jag skulle ju i och för kunna göra en till sån här video sen på båda sidorna fast i samma video framöver och visa mina klasser, till högre level ändå eh, framöver. Men i alla fall, det är så här det ser ut som sagt på mina Uh, min det här var på Battlefield Hardline. Uh, så jag hoppas alla att alla har att om den här videon, ni får gärna pausa när jag bläddrar igenom för att kolla igenom. Alltså jag kör liksom inte något speciellt på de här klasserna med en rifle Riflescope uh, 8X. Uh, det är väl egentligen, alltså jag har inte ändrat så jättemycket på något vapen just nu. Jag har tänkt på att ändra lite här sen kanske på den här MP5K, eller man jag köper ett annat vapen. Uh, men det är inget mer så jag har ändrat min M16 än som jag visade lite, den tror jag är ändrad lite. 870p-magnumen har jag inte ändrat något heller. Jag har faktiskt köpt spassen på en sida, det var något på t-sidan. Men jag ska nog köpa Scar-H till denna sen, vi får se. Men jag hoppas att ni har fann lite av den denna videon, ha en riktigt trevlig dag! Bye bye!